Ja, hej mina vänner. Jag hör på huden Erna Isberg. Vet hur med det iskalla hjärtat. Snackar om att det är öppningen av landsmötet håller på med då. Jag måste säga, jag blir tämligen förbannad. Alltså när hon snackar om hur det är viktigt att stötta grundare. Alltså kan jag stötta mig och ändra? Var ska mig grundare? Alltså med grundla ETV så var Norges första kulturkanal på TV. Norges bästa kulturkanal på TV. Och vad i all världen gjorde politikerna med det? Alltså, inte sant, nu har vi det helt klart för oss. Det går inte an att bli tatt för äreskränkelse. Alltså du har lov att kalla en frisör för en nazifrisör som jag har lov att kalla Åse Kleveland för en nazi. Ja, nej, det var inte något ord. Jävla hora är ett bedre ord. Det är ju lov. Alltså har vi lov att säga allt tydligvis då. Jag bara hatar Åse Kleveland och allt hon står för. Och så nu, vi var grundare. Vi brukte väldigt mycket tid och energi på att laga en skicklig god kulturkanal. Men alltså, håll käft, jag vill inte höra på det gärna. Du gör bara att jag sporar av. Kan vi alltså ge oss koncessionen tillbaka då? Alltså, varför tar dere inte... Alltså, TV Vest är ju en korrupt station, det vet dere. Det var alltså en korrupt ordförare i Stavanger kommun och en korrupt fylkesordförare i Stavanger kommun. Och hudaren är också korrupt jävla Kleveland, korrupt horo. Detta beskyttar min yttringsfrihet på samma måte som Hodnesagen, inte sant? Dra till helvete Åse Kleveland och Gunnar Haueland och Jostein Solan. Att dere har ødelagt hela livet mitt. Jag har inte tro på en dritt. Alltså jag syns det provocerande när hudarna Solberg snackar om att stötta grundare. För dere ger fan i oss. Dere ger fullständigt fan i oss. Alltså hvor henne är koncessionen vår? Det var 20 år sedan nå. Det ligger en anke inne som inte har blivit behandlad i det hela tatt. Statens medieförvaltning, ledare av huden jävla aktoren i Liland-sagen, att sant, de brukar ej så är ansvarig för justismord till behandla koncessionssökningarna. Jeg gir opp hele Norge, det er helt på trynet. I hvert fall ikke stem høyre. Men vi må heller ikke ha han der han Støre, han lygneren, som... Der er vel egentlig bare ett håp. Det er at Piratpartiet vinner med støtte fra Pensionistpartiet. Det er helt for jævlig dette her. Men det er i hvert fall godt å høre at norsk rettssystem sier at jeg har lov å kalle Åse Kleveland for en jævla hore uten å bli anklagd for det. Har du lov å kalle noen for en nazist, så kan du også kalle dem for jævla hore. For jævla hore er i hvert fall mye, mye mindre alvorlig å bli kalt for en nazist. Ha en god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut.
If you don't have any art, you're pretty much lost.